Är igen. Det har gått en vecka sedan matchen mot Häcken här hemma på Borås Arena. Hur har den veckan sett ut för er? Vi har passat på att köra lite, lite tuffare i och med att det är en längre vecka. Där vi har lagt in två fyspass och kört lite extra tempo. Sen en dags vila och så kommer vi att köra två dagar lite mer taktiskt och titta på hur vi ska möta Kalmar och så vidare. Med lite distans till matchen mot Häcken då, hur tänker du kring den nu? När ja, jag tittade på matchen och klippte ihop den efteråt så det är det ju inte ett bländande passningsspel eller så utan det, det är hårt jobb, det är mycket sen är jättefina kombinationer, mycket djupled. Jag tror vi har 18 avslut mot deras 7 så att vi är ju klart överlägsna i den här matchen. Och jag tycker att vi käkar upp dem defensivt där vi vinner mycket boll på deras planhalva och så. så att det är också ingrediens som gör att det blir en bra match tycker jag. Och då hade vi hemmaplan och det var konstgräs, nu är det Kalmar borta och naturgräs, är det inte så? Så är det, och Kalmar har väl av tradition varit svårt, jag kan inte det här med traditioner så är jättebra. Utan... Men Kalmar har en ny tränare och Nanne var ju där i väldigt många år så det är en ett, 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 ett nytt Kalmar vi kommer att få möta också, de, de spelar lite annorlunda, de, de har som sagt en ny ledare i Hasse där. Så att det, det är nya förutsättningar och gräs är, det är inga problem för oss. Vi kommer träna här ute lite grann frampassa oss och sen så går vi ner och kör bara. Och hur ser Kalmars spel ut i år då? så är långt? Ja, man vill ju skjuta upp sina ytterbackar väldigt högt upp i plan. Man vill försöka därifrån att rättvända mittfältare och sen när ytterbackarna är så högt som de är så vill man skapa ett etablerat anfall därifrån. Men det jag såg från Åtvidaberg så hade de lite problem med det och vi får väl ta med oss lite av Åtvidabergs taktik in i den matchen där då. Mm. Eh, om vi tittar på våran trupp då, hur ser skadeläget ut just nu? Eh, Simon har ju varit sjuk, eh, är tillbaka här eh, imorgon och tränar för fullt hoppas jag. Eh, Prodell har ju reabbat sin eh, stukade fot, han är tillbaka också och, och eh, tränar. Micke Bäckman eh, kommer att vara med en del av träningen men är inte aktuell ännu. Och sen har vi Liridon och Lantz som fortfarande inte har klivit in fullt. Ser ändå ganska så bra ut på skadefronten får vi ändå säga då, nu när Prodell är tillbaka och de här förkylningarna som har gått lite grann verkar ha dämpat sig? Ja, det är väl, jag vet inte om de har småbarn hemma eller vad Simon har gjort. <laughs> Men ja, det, det, har, det har lagt sig och, och han, de här stukade fötterna vi har också läkt väldigt bra och Re rehabteamet har gjort ett jättejobb där så att, de är tillbaka. Mm. Om man tittar nu på Allsvenskan i stort då, efter två omgångar, vad har du fått för intryck av serien så här långt i år? Ja, det är väl som vanligt lite trevande. Jag tycker att man kan se, om man tar Kalmar här, att de vill någonting nytt och de vill, vill vara ett spelande lag. Sen var det lite knackigt mot, mot, mot Åtvidaberg och jag tyckte de spelade mycket långt och jag tror inte att de vill spela så. Och de, de, har, de gör en ganska dålig match tycker jag men de har ändå fyra poäng så att det kan göra att det släpper lite för dem. Jag så. Så var eh, Jag tittade på Blåvitt här också. De, eh, ja, de spelar ungefär som de gjorde förra året, inga större förändringar mer än att de har två forwards jämfört med de hade Hussein som spets och kanske Söder som droppande. Nu hade de Vibe och Söder som, som rena toppar. Så såg det i alla fall ut. Och så det är inte så stora förändringar. I den matchen fick de ändå ganska så stor pisk av Malmö FF som såg väldigt stark ut, gjorde de ja det? Ja, de, de spelade en, en passningsinriktad fotboll med Rosengren som var väldigt farlig framåt och han hade en läcker passning där till, till Molins. Men eh, ja, de hade en period i IFK efter 2-0 som de hade minst kunnat göra ett mål och då hade det kanske varit en annan match. Men de, de var för skickliga, Malmö, den dagen. Spännande allsvenska i år i alla fall. Ja det blir det, jag tror att det blir en, en väldigt jämn allsvenska. Och, Sen får vi se, Helsingborg är lite frågetecken, de har också startat lite knackigt. Jag har inte sett dem så det är svårt att uttala sig om. Men Djurgården verkar ha startat lite bättre än förra året så att, ja det är lite ovisst ännu. Mm, det blir spännande, men först alltså Kalmar för vår del och det är väl bara att säga lycka till då. Tack så mycket.